Jenny Alvesjö lämnar Nyhetsmorgon, känslosamma avskedet, en sändning kvar. Programledaren kommer med det tråkiga beskedet till TV4-tittarna, får lämna under sommaren. Det har rullat på i årtionden, inte kommer programmet sluta sändas på ett bra tag. Åsyftas gör såklart TV4:s aktualitetsprogram Nyhetsmorgon, som återigen står för en succésäsong. Med flera härliga programledare, såsom Anders Pilblad, Jenny Alvesjö och Jenny Strömstedt, blir tittarnas månader alltid förgyllda. Deras professionalitet är utom jämförelse i vårt avlånga land och gästerna känns alltid väldigt relevanta. Men i förra veckan kom en av de mest folkkära programledarna, Jenny Alvesjö, ut med ett tråkigt besked om framtiden. Tack livet! Programledaren är aktiv på Instagram och lägger ofta ut härliga bilder och videor, främst från sin vardag. Men hon ger också då och då sina följare en unik inblick i hennes fantastiska jobb. För det är verkligen få förunnat att få jobba på en så intressant arbetsplats och ha så härliga kollegor. Men nu kommer det ta slut, om än temporärt. För i helgen publicerade Jenny en bild där hon firade sin systerson som fyllt 15 år. Då avslöjade hon även att hon bara har en sändning kvar innan semestern. Det är en tacksam Jenny som skriver följande till inlägget. En sändning kvar, sen semester, jobbade på lite extra och kunde fira min fantastiska systerson Douglas Alvesjö båda händerna i luften ljus hy 15 år idag. Moster och tillika gudmor är väldigt stolt. Tack livet rött hjärta, löd programledarens text. Går upp tidigt på morgonen. Det är en välförtjänt semester Jenny går på. Nyhetsmorgon, vars ordinarie sändningstid på vardagar är 5.45 till 10, har som sagt nästan aldrig ledigt. Programledarna är dessutom tvungna att gå upp oerhört tidigt på morgonen för att kunna fylla tittarnas begär. Vilket för oss som vurmar för programmet är ett fantastiskt privilegium. Dessutom är programmets vikarierande ankare oerhört skickliga och kommer ersätta Jenny med bravur.